Du startar. Hejsan, hejsan. Här sitter jag och tar lite Småland. Ja, så. Nu sitter vi i Stockholm. I Kungsholmen. Grymt trafikerat. Tittar man på taxierna för bron så ser vi här lite vackrare. Syns knappt, men... Utsikter med mariner och... snart pekar du i riktning mot Solstugan som är en restaurang som är utsikt över hela Mälarbiten här. Trevligt. Man ser bort till Alvik som är på andra sidan. Ja, rätt gött. Rätt gött med andra ord. Det är gött. Stort för det.